I ungefär ett år har de träffats och spelat in sin podd. Och det handlar om skådespelaren Anja Lundqvist och Julia Dufvenius. Välkomna hit. Tack. Ja, ett år har det gått nu. När ni började podden, var kom den idén ifrån egentligen att ni skulle starta en podd? Vi lärde känna varann när vi spelade in Sune i Grekland. Och så ville vi... Så började vi prata om vårt yrke, vad som är svårigheterna med att bli äldre i vårt yrke. Och vad, att vi ville producera själva. Att vi ville börja bestämma mera. Och göra hade, saker. Ja. Men vi hade liksom ingen riktig lust att gå ner i en källare. Och just repetera. Där och då. Och repetera en press. Och berätta vad vi vill föra fram. Utan, då hade jag lyssnat på Alex och Sigges podcast. Och så frågade Julia, ska vi inte göra en podd? Och då sa jag, vad är det för någonting? Ja, nej, ja, just det. Och sen lyssnade jag och sa, men det är klart att vi gör. Så en vecka senare började vi. Mm. Men, och då bara, vart spelar ni in? Är det liksom hemma vid köksbordet? Eller? Spelar in i din loge på Dramaten har vi spelat in. Och i din vi har spelat in i min loge på Stadsteatern. Vi har spelat in i mitt kök. Men för det mesta nu, för att få ihop det, har vi skypat. Mm. Och så har vi en producent som klipper och producerar då. Och lägger upp det. Men det är ju häftigt att man kan klara även med Skype. Alltså att, den, att man får ihop det på det sättet. Mm. Men då när man tänker, nu har det gått ett år. Och så, när ni startar, hade ni någon tanke på att det här vill vi göra 10 program av eller ett år? Eller? Så vi hade ingen sån plan. Utan när första programmet kom så ringde Anja mig på dagen och sa, Julia, vi har 17 nedladdningar. Det är 17 personer som vill lyssna på oss. Mm. Och det var jättestort, för det handlade också om att vi ville kommunicera oss. Vi saknade också ett forum för kvinnor som är 40 och över 40. Vi saknade förebilder helt enkelt. Så vi kan ju börja försöka i alla fall kommunicera som de 40-åringar vi är. Mm. Och också inom teater och film. Det som kan desillusionera en som skådespelare är ju att efter ett visst antal år i karriären så upptäcker man att men nu har jag berättat historier som andra har velat att jag ska berätta i si och så många år. Nu vill jag berätta det jag har lust att berätta. Och då var podden är perfekt för det. Mm. Varsin mikrofon och börja utforska. Ja. Och vad hade ni något speciellt temat? Vi vill prata om vårt yrke? Eller vi vill prata om ämnena generellt i stort i världen? Eller vi ville nog bjussa på svagheter. För att vi märkte också det. Mm. Att när man kollar på bloggar, på Facebook, på överallt. Så kan det skapa en känsla av att gud vad jag har det miserabelt och tråkigt. Och vad dålig jag är, vad alla andra är lyckade. Mm. Att börja bjuda på det som kanske inte är så fördelaktigt. Och ett tag så hamnar vi i fällan. Då gjorde jag så här, Anja. Då började vi få mejl om gud vad ni verkar må bra och vad avundsjuka är på era liv. Och då hade vi misslyckats totalt. Så då var det, nu får vi tillbaka till att bjussa på det som är så, lite svagare. Ja, för målet är ju lite att vara så ärlig som möjligt. Mm. Jag har en amerikansk en vän som är regissör, amerikansk regissör. Och han sa, as funny as possible, brutally honest. När man nu lyckas med det. Och never complain. Och det är väldigt svårt, kanske du också upplever ibland, du blir ju intervjuad ofta och sådär, att när det sen är i tryck eller när det sen är audio på radion, så är det, när man ser sig själv utifrån så kan man lätt uppfattas som att man är bortskämd. Ja, det låter på något annat sätt än ja, det vi tänkte förmedla. Ja, för men hon är ju framgångsrik och så vidare. Mm. Och så kanske man egentligen är jättetrött. Att försöka hitta en ärlighet som inte låter klagig, utan som är så här är så mycket som möjligt. Men vi skulle ta och lyssna på ett klipp där ni talar om Dramaten, som också ska få en ny chef snart. Mm. Plötsligt så märkte jag bakom scenen att det var väldigt många potentiella teaterchefer där som ville spegla sig lite och få lite feedback på och bara visa upp sig lite. Och ett helt gäng med såna här onanister igen då, som bara vill visa upp sig själva. Och som knappt sa tack för föreställningen. Så jag gick och retade upp mig något så vansinnigt. Jag var så jävla förbannad, Anja. Bara, ge mig lite namn. Nej, jag skojar bara. Nej, det är inte bra för dig om någon av dem blir själv. Men jag håller liksom... Vad fick du för reaktioner på det här då? Det är roligt, vi har faktiskt inte, vi har inte fått några sådana jobbiga reaktioner. Vad menar du där och ställts mot väggen? Utan vi har fått ha vårt forum ganska i fred tillsammans med våra lyssnare. Vilket har ju varit helt ljuvligt. Mm. Att få kommunicera med en publik. För det är så sällan också som skådespelare som jag tycker att man får det. Om man inte gör barnteater. För barnen är så omedelbara och kräver svar på vissa saker. Och vill ta på dig. Och det är skönt. Men just det här att när man ändå pratar om kanske kollegor så är det inte lätt att man är rädd för att utelämna andra, eller är de rädda för att ni ska utelämna? Nej, någon gång när jag har velat citera en kollega så har jag frågat först, är det okej att jag berättar vad du sa till mig på teatern här om kvällen?
Och sen så har vi ju gjort så att vi bestämde oss ganska tidigt för att inte namnge någon. Jag tror vi har namngett en person, men sen har vi gjort som i första avsnittet som du hade lyssnat på, så imiterar vi. Och där har jag en imitation bland annat. Ska du göra den? Jag kan göra den. Ja. Jag var på en filminspelning. Och det här, sånt här är sånt som vi pratar om ganska mycket. Jag var på en filminspelning, jag hade min son med mig som då var bara 5 månader, så jag ammade honom. Och när jag kommer in till fikabordet så står den stora manliga skådespelaren där och säger: har du mjölk i pattarna? Får man suga lite? Men fy. Och då kan man då få gissa om man tycker imitationen är tillräckligt bra. Vem var det? Ja, det kan ni få göra. Nej, precis. Det kan de få göra där hemma. Hur många avsnitt är det nu? 55. 55 kommer på onsdag. När kommer nästa, sa du? Onsdag. På onsdag. Missa inte det, ni måste lyssna på Anja och Julias podd. Jag tycker det är fantastiskt härligt att lyssna på er. Ni är så, precis, ärliga. Det tack, gillar jag. Vad glada vi blir. Tack snälla, ni ska stanna kvar en liten stund. För ni ska med i slutet, jag avslöjar inte varför. Vi talade ju tidigare i programmet om det här fantastiska momentet. Alves som tar upp en banan som kastas på honom. Det utspelade sig under en fotbollsmatch i spanska ligan. Och det är Barcelonas spelare Dani Alves som utsätts för den här rasistattacken när en idiot kastar in bananen framför honom. Ett allt för vanligt rasistbudskap mot svarta spelare. Men till allas häpnad svarade Alves med hur cool som helst genom att äta bananen. Så det här är en hyllning till Alves ifrån oss.